Tack allt på. Backa allt 2 minuter. Vad gör det faktiskt? No. Witcher. Hej, vi vann det. Vi vann det faktiskt. Try hard mode for the win. Jag tror det var mycket när liksom blick på ner. Vad det är. Det är cool men det är cool. Hey dude. Jag vet inte hur det är. Ja, här vart. Vad? Oh, jag high five mig. Spøl. Bison. Du high five den för chesta person. Nej, jag vill inte. He was Nick on Lucas Bison ur Street Fighter. Whatever man. Wow. Wow. Ow. Ah. Wow. Freaking pyro bag. Oh my goodness, ich mach det. Ah, är för det. Okay, jag tänkte att det här moment to be. Ja. Marky Gardner. Let's go. Bill hat in there. There we go. Jag kanske skulle missa det möjliga. Ja. Liksom. Jag kände snäckt i spelet. Och liksom, cool much pop när. Och han vill träffa liksom 2 much pop till mig som liksom är fullständigt lugg mycket. Ja. Att det piss i minst av en av dem var liksom piss snipern. Ja. No. Jag visste shouting. Ja, det är det. Does it hurt when you don't know, but when you know, it does hurt. Tube war fra Espen again. Okay. Kronos dräp mig. Oh my god. What the fuck? Ja, det var liksom det, kritar jag det. Stöjtje. Alltså, går rashes för någon? Det ska vara ranges shitten där. Ja, det är sjukt range. Det rycker som... Nej, det är inte några ranges, det är inte någon. Det är inte range. Jag är inte jag honom. Jag vet inte hur jag klarar det så väl. Kan inte tycka vad... Kukri? Inte alltså. Det är svårt att du ska spela långt. Nej, varsågod. Är du spela långt? There you go. Oh nej, shit igen. No. Det är svårt först. Shit så bara lite alltså. This is awkward. Yeah. Well, this is awkward. Doktor Saba. Jeez. Nej, han är inte gay. Any Trump fans here? Wow, nice. Any Trump fans here? Jesus Christ. Anyone? In a European server? No? No? Anyone? Det ska också vara South in America liksom. Yeah. Anyone Trump fans here? Any Trump fans here? Arbetsknackor. Ja. Är gröna nu? Arbetsknackor. Jag vill inte vara blåbär. Yeah. Oops. Vad fuck betyder det? Så jag lär dig känna spelarator. Det är bara farva. Ja. Bara hicka med bullet. Jag fucking... Blåbär. Ja, lycko. You know, det är fucking minimac. Nej, vi är blåbär. Lycka! Är blåbär. Lycka! Den är fucking kvitt. Ha? Lyckan är kvitt och svörsle vi. Ja, blandar in. Ja, Han blandar in. ikväll. Mycket folk. Passar det, fuck är det kvitt och svörs. Fan, det var inte så många på mattan för det. Han har haft isla. Nej, vi måste stanna på. Fuck, ska jag åter? Det är en fucking kilometer väck. Jag kör fuck åter.
Okay. Yep, I'm sorry, man. Nej, jeg har det. Scratcha lite. Jag som att det är tunna står fyra så det inte. Ja men. Okej. Shit, man kan inte över. No, knocked out of it though. Best. Vad suckar jag? Vad suckar jag? Den andra min. What the fuck? Mun faktiskt rakt bara. Jag brukade dig! Ow! Come on there! Just gonna be rescued during warm-up, funny guy. Fucking machine gun fight there. Kom aan. Doje. Vad fuck är allt? Oh shit. Vad heter det? Ah, likadant, då ska det gå. Oh yeah! Oh gosh. You don't do You can't save me! Kusur bak bıraktın mı işe? Biz trappi işte. Sen bu isperingar är. Shit to shoot two bullets out there. No, ökne! I'll stab you. Yeah! Oh! Come on, man. Have you seen that? Ah, där är det. Fuck at the spellet.